Som avslutning här i veckans quarter så kan vi berätta att Magnus Norman har gått ut med en intressant satsning som han ställer sig bakom. Nämligen en svensk tennisakademi och en nationalarena som planeras att byggas i Globenområdet. Ni har viss bakgrundsinfo inför den här satsningen i alla fall. En tennisakademi i Sverige, vad kommer det att innebära? Jag tror att det kommer innebära väldigt mycket. Det är någonting som jag vet under de åren som Magnus reste med mig var det ju lite av hans dröm att kunna förverkliga. Magnus och många med Magnus, bland annat jag, Jonas, Micke Tillström, Thomas Enqvist, alla brinner ju verkligen för svensk tennis. Jag tror att det är ett måste för Sverige att ha en... Ja, exakt. Nej, men en bra tennisakademi och en bra anläggning till att träna på. Så att jag tror att det är en fantastisk idé. Nu gäller det liksom bara att den verkställs verkligen. Vad tror du om sannolikheten att det här faktiskt kan bli av? Hur stor chans är det? Det är fortfarande på planeringsstadiet. Ja, men så som jag har lärt känna Magnus så går inte han ut med någonting om han inte är ganska säker på att det verkligen kommer ske. Så i och med att det är han som står bakom det och de namnen som ni pratar om där också, så tycker jag det är väldigt trovärdigt. Så jag tror att det kommer ske och jag är jätteglad över att det kommer ske. Det är helt suveränt, det är precis vad som behövs just nu. Som hade behövts ännu tidigare, men bättre nu än aldrig. Mm. Men det finns fler sådana här akademier på gång också? Ja, men det råder lite akademiepidemi i svensk tennis faktiskt. Alla vill starta en akademi nu. Mm. Men det är många som vill, det är många som har velat i väldigt många år. Det måste ske. Mm. Och jag tror... hur svårt är det att sjösätta en sån satsning då? Ja, men det beror väl på vilken dimension man gör det i. Och jag förstår att det här är en rejäl grej. Det är från början, det gäller att bygga något nytt och skapa det exakt som man vill ha med bästa möjliga förutsättningar. Och som jag har förstått så har man fått med Stockholms stad också i det, och det ger ju också trovärdighet i det. Sen beror det på vilken skala du vill göra det. Vill du starta en liten elitakademi i en befintlig klubb, då ska det inte till så jättemycket för att det ska funka. Då behöver du ett samarbete med en skola, bra träning, bra upplägg. Du kan starta i liten skala, men ska du slå på stora trumman, då krävs det ju en del. Men jag tror att Magnus har det nätverket och har planerat det här jättelänge. Så jag tror att det blir helt super. Mm. Det ska också bli en del av den här stora akademin ska vara en arena med drygt 6000 sittplatser i tanken också. Och då var han lite sugen på att spela Stockholm Open bland annat. Ställer ni er till, behöver vi en ny tennisarena i Stockholm? Ja, framförallt så är det ju ett otroligt bra komplement till Davis Cup. För där har vi haft stora problem att kanske ha en bra anläggning. Så det tycker jag är första steget, jättebra. Vi hoppas ju att vi ska kunna lyfta Stockholm Open så pass mycket så att det ska verkligen vara behovet av att vi behöver fler sittplatser. I år känner vi att vi hade kunnat sälja mycket, mycket, mycket mer. Det är bara att vi är målmedvetna och ska jobba hårt på det, så får vi se. Men Kungliga Tennishallen är ju unik på sitt sätt. Jag har inte funderat på att flytta in i Globen så länge, vad gjorde du för 15 år sedan? Nej, men jag tror en Söderling Federer-final skulle lätt kunna fylla Globen. Med det avslutar vi veckans minst sagt späckade quartzar. Jag tackar Thomas, Jonas och Maria för att ni valde att komma hit idag. Ses nästa vecka.